Ja, ja. Er litt. Da start. Å, ja, bra frame. Rør og trett hold. Så. Mycket bra, fortsätt slå. Fortsätt. Bra, sätt inte ut dig. Lugn nu, sekunder. Mycket bra. Break. Second. Ja, all right. Nice. Så har vi ett resultat. Referee stop contest i Låringhörna. Vinnare Fredrik Widgren från Nacka, Dojo. Det är så! Bravo Fredrik! Yes! Vi kommer se det mycket mer i framtiden. Det är helt säker på. Bra jobbat. Så jävla mäktigt.